Hörrni, vi måste ju diskutera hur jämnt det är i allsvenska toppstriden. Alltså jag undrar verkligen, vem vinner guldet då? Alltså det är så här, vi har Häcken som leder, vi har Bayern som ligger tvåa, vi har Djurgården som ligger trea, vi har AIK och Kalmar som ligger fyra och femma. Alla är nära varandra. Alltså, vem vinner? Skriv gärna i kommentaren, nu avgör vi det här. Vem vinner? Jag tippar på Häcken faktiskt, jag tror de tar det.